Inslaget presenteras av LDL Media och LF Invest samt HJT-bolagen. Berätta, vad är det som händer här idag? Jo, vi har vårt exit-event för våra bolag som diplomeras för, under sin period i vår inkubation. Och sen har vi också ett 10-årsjubileum för Create 10 år. Hej allihopa, välkomna. Jag ser att det står många människor där borta, kanske vill komma fram lite igen. Vi har fler platser vid bord här borta också. Diplomeras och ha ett exit-event, vad innebär det lite mer? Då har bolagen gått igenom vår inkubationsprocess och vad vi gör är att vi affärsutvecklar och coachar bolagen och mognar dem som företagare. Det som händer i den här processen är att vi minskar helt enkelt vad marknaden ser som riskerna i bolaget, både för investerare och partners och kunder. Så att det är helt enkelt en högre skola i företagande. Tack till Create och alla involverade. Förhoppningsvis så har vi hänga kvar här, hoppas jag. Ticketbird, vi har tagit fram en förslagsmotor egentligen. Vi fokuserar på kundsupport idag, men egentligen skulle man kunna applicera den här till vilken plattform som helst. Så jag får in ett mejl i din inbox på Gmail till exempel, så kan vi ge förslag på tidigare ärenden och artiklar från kunskapsbasen. Så i realtid så gör vi då sökningar. I kundsupport är det ganska tydligt då man får in väldigt mycket återkommande frågor och då kan vi se bara okej, men Daniel har svarat på den där för 3 månader sedan och då kan du använda mitt svar och svara till kunden då. Man har ju massa idéer själv men de är ju oftast väldigt splittrade och inkubatorn har hjälpt oss liksom att bli mer fokuserad. Man får tillgång till kompetenser, coacher då, och workshops där som liksom får en att fokusera mer på vad som är viktigt nu, vad ska jag prioritera, vad är processen? Så jag får svara på din fråga, jag tycker det är jätteviktigt och bra att vara med i en inkubator på det viset. 10-årsjubileum där också, hur många företag har ni hjälpt igenom här under tiden? Ja, vi har några nyckeltal som brukar tilla in och det är ge och ta, kanske 10-tal uppåt eller neråt. Men cirka 150 bolag har passerat processen. Under de här 10 åren så har vi lyckats dra in 270 miljoner ungefär i extern kapital till bolagen. Och bolagen har genererat under den här perioden 474 miljoner i skatteintäkter. Och det är en otroligt viktigt nyckeltal för det betyder att bolagen ger tillbaks till regionerna. Diplomet då? När man fysiskt har diplomet i handen, vad kan det öppna för möjligheter? Ja, diplomet i sig äger inget värde annat än att det är en check på att man har gått igenom vår process. Det innebär förstås det att man har fått en yrkeskompetens eller en någon form av insikt om sig själv och sina möjligheter, vem man är, var man står och går och kan därför bli en trusted partner i den marknad man vill agera inom. Så att det är en licens på att man faktiskt har mognat och blivit ett fullvärdigt bolag. Idag är det ett exit-evenemang där ni får diplom. Det gäller att någon gång ska man lämna också. Hur känns det? Ja, men det känns klart att det är lite nervöst. Okej, nu ska vi gå på egen hand. Men samtidigt så känns det att nu har vi gjort det här och det har gett oss väldigt mycket. Så det känns som att det känns bra att ska få det där diplomet och känna att nu har vi faktiskt tagit oss igenom den här hårda kursen eller utbildningen eller vad man säger, så att processen. Vad ser du, vad är det mest motiverande för dig själv på din position inom Create? Ja, det är glädjen att se bolagen växa. Att gå ifrån en idé till en färdig kommersiell produkt. När de börjar upptäcka att vänta ta nu, den här drömmen som är närt, att få bygga ett bolag och leva utav det som jag verkligen brinner för. En fantastisk kick. Och jag menar, vi var på Slush med ett antal bolag i november och bara att gå runt där och pitcha. Man såg hur våra bolag som var där och pratade med de här olika nätverken utav investerare, hur de växte nästan en tum, både på bredden och längden och byggde upp ett otroligt självförtroende. Jag tycker nog det är nog det roligaste med det här jobbet. Inslaget presenteras av LDL Media och LF Invest samt HJT-bolagen.